det är precis som det är med att älska Hammarby. Och en av dem som, ja, ni hörde själva, ni hörde er själva när han blev, inbytt. Jesper Blomqvist, här är han. Jag brukar veta att du är personlig vän med Abgar Bansson, men efter den tacklingen du satt in idag så... så råder ingen tvekan om att det är grovt hårt jävla jobb och jävla namma och hjärta här för Hammarby. Det är det som gäller. Absolut. Vad kände du efter 2-0 idag? Nej, dagens match var en väldigt, väldigt bra prestation från hela gänget. Och det kändes riktigt bra. Nu ska jag bara fortsätta jobba stenhårt hela tiden för att vinna fler matcher. Och bli ännu mycket, mycket bättre. Det finns fortfarande mycket att jobba på. Bra. Tack så mycket! Fixa upp dem just ikväll, de där två. De ska ut ikväll, just de där två. Vi vill säga att de här... vi måste släppa de här grabbarna, men du ska sänga dem på vägen ut. Hörrni, vi ska släppa dem, vi har en lång kväll framför oss med fantastiska uppträdanden. Ge dem än en gång en varm applåd. Vi håller på er, vi tror på er. Vi bara kämpar vidare för att vi är Hammarby och vi vill att ni ska föra färgerna framåt. Kom igen nu!